Ja. Många bäckar, höll jag på att säga. Många backar kvar. Är det så? Det är skönt. Är det många backar kvar? Det gillar Kim. Ja då. Det dricker lite bäckvatten här nu. Vad sa du? Det dricker lite fjällbäcksvatten. Ja. Kanske dricka lite vatten först. Vad sa du? Man hör så jävla dåligt när man har nära på sig. Ja. Vad fan. Slösa på vatten. Vi är nära sista vattenstället nu eller? Ja, det är den här. Fortsätt. Kanske där om 23 minuter.